ne springer jag med vinden i ryggen. När jag mig fan på att jag klarar det där, med lite vill jag gärna leva med mig själv. Jag söker svaret på min jakt, men att jag finner en flykten. Och några timmar är det måndag igen, och jag kan ändå inte se mig som min man. Vi började spela liksom som en rolig grej, att det var ja, på låtsas. Och sen så har det hållit kvar, kan man säga. Är ni mer på riktigt nu då? Ja, men det kan man säga. Absolut. Jag kan inte längre se mig som min vän, men jag kan inte heller se mig om igen. Än barnen ifrån staden med kaskader av bastarder var bedragna utav frasen att man har det och man tar det inte sen. För funk, hiphop, soul, popbandet Bara på låtsas, som spelat ihop i 6 år, turnerat flitigt och nu släpper en skiva, börjar musiklivet bli allt mer på riktigt. Men att medlemmarna spritt ut sig och numera bor, förutom i Karlstad, i Stockholm, Lund, Linköping och Oslo, ser inte bandet som något problem. Om man vill någonting tillräckligt mycket där, så är det liksom inga konstigheter. Är man kär så umgås man gärna med den personen. Och jag är gör kär i alla 8. Jag söker svaret på min jakt, men att jag finner en flykten. Några timmar är det måndag igen, och